sempre na função, na contenção. Cuspindo fogo igual Charizard. Här är hej och välkomna till en helt ny video på min YouTube. Hallå, kom och kolla på den här Iron Golem, han är trasig. Va? Kom. Vart är du? Han är men jag är här uppe! Bakom dig. Bakom dig. Där, ja. Titta, han är trasig. Noob. Den här är liksom såhär Big Boss. Fick. Det blir jättefint på de här träden. Jag vet. Ja, det var länge sedan jag såg det huset med de här pelarna som är så jättefina. Mm, jag ska gå upp till en Hallå. Ska vi göra en enchanting table? Vi behöver böcker. Eller vi behöver just bok. Det. Vi får gå på äventyr, kom nu. Jag vill bygga portal. Jaha, men... Okej, vi går på äventyr. Den här ska inte ha mitt inventory. Den här coinflow får aldrig gå ut i mitt inventory på den här serien. Nej, jag vet. Den ska alltid ligga i vårt inventory. Titta, det finns mera coins här. Visst har vi en masugn? Ja. Blast furnace. Vart är den? Ja, jag ser ingen masugn här, men... Hallå, jag har 18 coins. Jag vill lite... Ja. Jag går lite efter en bilnatt. Ja. Vänta, jag följer med. Mm. Men du kan vänta en liten sekund. För jag kastar en massa skit jag på mig. Ja, jag kommer. Vart, vilken koordinat är du på? Ja, jag sprang bakom huset, mot portalen. Bakom, jaha, okej. Där är du. Du ska få lite, här är hälften av mina coins, ta dem. Åh, 10. Här, vi kan gå åt det här hållet. Du, borde du veta koordinaten till vårt hem först? Vi har ju pelarna. Ja, då får du väl visa. Vänta, jag bara gör så här. Screenshot, så okej. Okay. Jättefint väder att gå ut forska. Mm. Är det ett hav här? Här är kor. Då kan vi få ladda. Mm. Jag lovar att det var kor precis utanför vårt hus. Sen bara måste vi röra oss. Flera hundra block. Men jag letar efter en village. Men jag vill göra bok. Bokhylla. Du, jag slaktar kor. Dynamic slide. Det är OP. OP. Ja. Deluxe. Ska bara gå tillbaka. Ja, oh, nu. Du, det är inte stället där du kan spana village. Ja. Ja, oh, Mio, du kan klippa nu om vi hoppas. Ja, nu har vi gått en bit och det fortfarande regnade natt ute. Tänk om jag hoppas att det är en village här. Här är hästar. Du dog. Let's go. Jag plockar upp dina saker. Mm. Du är ändå inte så långt bort. Du... Vart? Ja, jag tror jag tagit all dina saker. Det hade bara armor, vapen och saker. Ja. Du, jag går... jag måste hitta någon får och sen gå och lägga mig. Men det här är inte trevligt, det var mitt i natten du regnar ut och det är flera creepers runt omkring dig. Mm, jag går också och lägger mig. Ja, okej. Okay. Jag har
Jag måste bara hitta ett lugnt ställe kvar med mig själv. Oh my god. Det är en säng. Det är inget trä, är det helt seriös? Alltså vet du hur många... Två creepers! Mm. Jag har ett alls HP. Jag bara drar iväg på en båt nu, bara nu. Ska vi veta hur låg jag är? Åh, här bor vi lite med sig själv. Du, nu gör jag en säng fort. Åh. Oh. Det här var inte ens. Nej, fel hon. Då ska jag gå väl tillbaka då. Du, jag går till dig som går åt andra hållet. För jag tror inte det finns någonting att se. Men det finns mycket... djurar, så jag slaktar dem. Men död, åh herregud vad störande zombien var. Den där natten var intens. Men nu har vi mat. Jag tror alla dina saker är upplockade. Ja, jag är på väg mot dig. Nu vet jag vad det här avsnittet ska heta. Svante dör. Alla kycklingar. Nu gör vi det här snöre bergstället. Men du, kan inte du gå tillbaka? Jag kommer också tillbaka. Ja, oh, där låg dina byxor. Ja, men jag vill möta dig. Okej. Jag stekar lite kött. Åh, oh, dina sunflowers. Dina coin. Du tappade dem från inventory, du förlorade tävlingen. Nej, men det räknas inte om man dör. Okej då. Plus att du är redan dött när du hoppade ner och då hade du dina coinflowers, så tappade du dem. Så att jag vann. Jag borde inte säga någonting. Men jag får ta och avsluta avsnittet här. Nästa avsnitt förhoppningsvis kommer Svante hit. Det vi är. Och ja. Såna saker. Men glöm inte bort att likea, subscribe på YouTube-kanal. Och gör såna saker. Och hej då!